Hej José och Karin. Nu är vi ute på premiärturen med Hugaligen. Det är jag, kocken Ola, som filmar och hundarna. Allting har gått skitbra. Ja, och utterbräda har vi som drar ut dragen åt sidan. Det är någonting som är lite skumt. Det läcker vatten någonstans. Men bara någon liter. Sen kommer det inte in något mer. Det är jättekonstigt. Höj- och sänkbart motorfäste har jag satt på. Så nu har jag min lilla fyra hästars fyrtaktare där bak. Och det går fantastiskt bra. Det som är roligt med den här båten är att den har så hög bärighet längst bak. Så även fast jag är så tjock och sitter längst bak och har en motor längst bak, så är vi inte baktunga. Däremot när kocken och jag satt här tillsammans, då blev det lite tungt. Hundarna har hittat hem fullständigt. Taxen ligger här och sover på sidan bredvid mig. Basseten, han med långa öronen, han har redan varit in flera gånger i kajutan och prova och lägga lite på olika sidor. Jag har lagt in speciella hunddyner nu så att hon kan ligga på dem. Och så har Hugaligen uppgraderats till 2.0. Vi har ekolod. Vi fiskar gös, vi dricker öl, vi äter gott, vi ska snart dricka lite vin. Man ska ju inte ha det dåligt bara för att man bor på landet.